Astrid Bergström. Nummer 7, Vanja Kina. Nummer 10, Moa Holmström. Nummer 12, Alva Enbom. Nummer 13, Emily Blomqvist. Nummer 14, Felicia Karlsson. Nummer 19, Alice Olsson. Nummer 21, Sara Eklund. Nummer 34, Tilda Andersson. Coacher, Simon Holmström, Erik Bäckman, Victoria Karlsson, Sara Johansson. Domare, Kristoffer Andersson och Abdiasis Mohamed. Thank you.
Ytterladan inkommer nummer 19, Alice Olsson. Okay.
Vit och gladan inkommer nummer 9, Randy och Buxina. Och nummer 7, Alma Elsnitt. Foul nummer 19, Alice Olsson. Hennes första foul.
Offensiv foul nummer 14, Felicia Karlsson. Hennes första foul. Fall nummer 19, Alicia Olsson, hennes andra fall. Foul nummer 7, Alma Elsnitz, hennes andra foul. Kommer nummer 6, Kaja Ovinti.
Carl på Skurus nummer 9, Malva Lorentzon, hennes första band. Byte. In kommer nummer 13, Hanna Appelgren. Fall på nummer 10, Moa Holmström, hennes första fall. Thank you.
nummer 13, Hanna Appelgren, hennes första fall. Thank you.
Jag tror att jag var lite älskling. Ja, det är bra. Ja! Alma Elsnäs, hennes tredje foul. Byte Skuru. In kommer nummer 8, Tilde Bergvall. Det var höften, Alma. Inga problem. Gladans nummer 14, Felicia Karlsson, hennes andra far. Det är det bästa.
två. Byter skuru. Hennes fjärde fall. Tilda Andersson. Foul på Skuris nummer 15, Ingrid Olsson. Hennes första foul. Thank you.
nummer 6, Kai Aviti, hennes första fall. Timeout Skuru. Kom igen nu Skuru! Ella Melin byter skuru. Fråga mig med 4.41. Ella Melins första fall. Var det 41? Nej, det var då hon frågade mig. Jag vet inte. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Ja, jag vet.
bit och glada. In kommer nummer 21, Sara Eklund. Jag får en ny Malva Lohansson.
till Skuru. In kommer nummer 15, Ingrid Olsson. Emilia Jonsson, hennes första fall, byter. In kommer nummer 13, Hanna Appelgren. Uppkast situation, Gladans boll. Oj! Två poäng av nummer 14, Felicia Karlsson. Ingrid Olsson. Oj.
kommer han nummer 10, Moa Holmström. Byter båda lagen. Två poäng av nummer 7, Maja Bilström. Ingrid Olsson, hennes andra fall. Och nummer 8, Astrid Bergström. Jag hoppas att det är så.
bakom. Matchen avslutas 69-34 till Skuru.